The Flow är White koncept som handlar om olika flöden som tillsammans skapar en helhet. Det rör sig om cirkulära möbelflöden där vi räddar så mycket som möjligt av inredningen i lokalerna. Vi tror att vi kommer att rädda ungefär 2500 objekt i detta projektet. Men det handlar inte bara om de cirkulära möbelflödena, utan det handlar också om olika logistiska flöden. Och en stor organisation som domstolen måste kunna flytta in i sina nya lokaler utan avbrott i verksamheten. Det ger en stor klimatbesparingspotential, och då kan man tro att det blir dyrt. Men det är precis tvärtom.